Ja, nu är det alltså dags för episod 2 i 244 GLT-följetongen. Har ni missat det så har det redan kommit en episod där vi hämtar bilen. Nu ska vi tvätta bilen. Och som ni ser så är den ju riktigt ruggig. Mycket roligare än så här har vi inte här, kan jag säga. Det här är det bästa som jag vet i alla fall. Och transformationen ni kommer se, den är helt galen. Den här bilen, den kommer bli så fin. Och det var som jag sa alldeles nyss i någon annat klipp, att det här är nog den bästa transformation vi har gjort någon gång. Den kommer bli superfin. Så missa inte det här. Fortsätt att kolla. Kolla på videon. Tja! Varmt välkomna ska ni vara till 240 GLT special. 244 GLT special. 1984 byggdes den här bilen och levererades till en man på Frösön. Jag har inte historien exakt färdig för mig just nu, men jag kommer kolla upp det. Hur som helst så köpte vi den här bilen förra året. Den har stått i en lada, samma lada som den har stått de senaste 20 åren. Och som ni ser, det är ju, har satt sina spår. Den är väldigt dammig, väldigt mycket rått. Tyvärr så har råttorna krypit in i kupén genom växelspaksdamasken och haft Hey-Bub Reba där. Som det ser ut har de bara gnagt på överdragsklädseln. Hoppas vi har inte tittat under den, men som det ser ut så är det så i alla fall. Men det här är en, alltså jag älskar Volvos, gamla Volvos 240. Vi har ju 245 som är våran både stolthet och skam någonstans som står där, och vi har aldrig tid med den. Men den här bilen i alla fall, den köpte vi mer för att det tillfället kom upp, och jag har nog redan som det verkar sålt bilen. Men nu ska den göras i ordning i alla fall. Så vi ska börja med en tvätt. Vi går igenom alla stegen så att ni ser hur vi gör, och jag hoppas att ni lär er någonting. Så vi kan köra igång nu. Nej, men som sagt, vi kommer behöva dela upp den här bilen i flera delar, för det är ett ganska stort jobb. Och vi börjar med tvätten, men det kommer komma en motortvätt, invändigt, polering. Ja, vi får se hur vi lägger upp det helt enkelt. Men det kommer fortsättning följer i alla fall. Vi börjar nu här med, jag kan också flika in det luktar alltså muskiss här ute. Jag känner typ det är, alltså ni som håller på med, eller har liksom hållit på med gamla råttätna bilar, ni vet ju vad jag pratar om. Det är ingen bra. Jag tror att den här lukten är farlig, eller den är nog farlig. Vi ska tvätta bort den nu. Och vi börjar att lägga fusion under list. Vi ska göra fälgar och däck med Fallout och Onyx. Vi kommer lägga på foam, autoclean och foam ska jag gissa på. Vi kommer pensla alla lister runt allting innan vi spolar av det så att liksom allting blir rent. Så vi sätter igång med den här då. Och då är det fusion under list som sagt. Bara lägga på så här. Det här är ett stort moment. Nästan lite andaktligt. Inte speciellt. Jag tror att den här bilen, den tvättades nog innan den ställdes undan. Men lite asfalt. De hade inte fusion på den tiden. Fusion, det är alltså våran flygrost och asfaltsborttagare. Så den gör två saker i ett steg. Så man kan spara in på ett moment när man tvättar en sån här bil. Så det är ju fantastiskt smidigt. Det är våran go-to-produkt nu för tiden kan man säga. Vi tar hela bakstammen, även lyktorna. Som jag sagt tidigare, att alla lister och allting, alltså GLT-specifika produkter, den här extra reflexen här, de är ju väldigt fina. Det är liksom inte mycket anmärka på den fronten. För er som inte har kollat på våra videos tidigare så det kommer bli en väldigt stor förvandling när den här bilen är klar. Så att ni är medvetna om det. Ja, men ni får ju gärna också påpeka i kommentarsfältet. Är det någonting speciellt ni vill se? Så någonting ni undrar liksom. Vi gör ju det här ganska ofta. Vi har ju såna här projektbilar igång mest hela tiden. Ja, ni såg, det var ju typ kanske så här mycket i flaskan. Och nu har vi dragit på ganska bra runt hela bilen. Så det går väldigt lite av den här produkten. Och ni ser också här nu när vi har gått varvet runt att flygrost fanns det en del i alla fall. Och även asfalt, så att det är bra. Ja, och medans fusion får verka så kör vi på Onyx på däcken, Fallout på färgerna. Det här är alltså en produkt som är gjord för att få däcken svarta igen.
Också väldigt dryg. Ni ser här direkt hur det lyfter liksom det bruna i däcket. Den här går ju också att använda otroligt bra som färgrengöring. Men nu ska vi lägga fallout där för det är ganska mycket rost från bromsskivor och sådär. Ja, och sen kör vi som sagt fallout som är flygrost och färgrengöring på färgen. Så att det täcker överallt. Det kommer bli ett väldigt bra lyft på de här färgerna kan jag säga direkt nu i alla fall. Det var ett tag som de fick en rejäl tvätt som sagt. Vi ska foama bilen. Vi spetsar foam clean med autoclean. Tar in några percentage sådär. Och sen så skakar vi om, eller på sig, drar vi om lite grann. Så nu kan vi lägga på foam. Nu är det alltså dags för det här. Foamen, och det är nice. När det har lagt sig så ser vi till att skrubba av däcken och färgerna. Medan skummet får ligga och dra här nu så tar vi och skrubbar däck och färg. Det mesta har nog runnit av nu utan att vi har skrubbat någonting. På grund av att det har fått lägga ett tag. Det här är kanske inte heller världens absolut snabbaste färger att göra rent. Men vi skrubbar liksom, försöker komma åt överallt helt enkelt. Men som sagt, det här kommer bli en enorm skillnad. Jag såg det redan innan vi satte igång att de här är riktigt så här djupsmutsig. Och nu har ju fallout fått lägga på och onyx då i men kanske typ mellan 5 och 10 minuter. Och är det just den här färger du ska göra rent, rulla gärna bilen, för annars kommer du missa någonstans. För att slippa spola så mycket nu då, så kommer vi pensla runt alla lister och allting. Där liksom skrymslen och vrår. Ja, precis. Här är det mycket guck. Så det är bara att gå över liksom allting så här. Ja, men runt lister, runt dörrhandtagen, allt sånt. Det här är en väldigt, väldigt mjuk pensel, men klart när det är skit så här så. Man behöver inte göra det här kanske på sin bil, man inte ska polera sen, men det är ju ett bra sätt att lösa smuts i alla fall. Hjälpa kemet lite grann på traven. Sen finns det en risk nu att vi kommer behöva ta ett längre uppehåll för att både jag och Robin får sorkpest. En kymig känsla kan man säga. Jag hade lite svårt att andas igår här på vägen hem. Ja, men det hör till. Kolla, vilken textur. Det är vackert. Det här är livet, Robin. Det är smutsigt. Det här kan man säga är en svensk cowboybil. Det var hårdingar som åkte GLE, eller GLT med. Men nu har vi faktiskt snart gått varvet runt. Det ska bli väldigt, väldigt kul. Vi ska ta färgerna. Vi tog bara en färg, men resten har vi gått runt. Så nu ska vi ta och snart spora av den här. Och nu ser vi också att foamen har börjat på runna av. Och tagit med sig väldigt mycket. Så att det här är ju spännande. Nu ska jag göra rent alla färger och sen spolar vi. Nu har vi penslat lister och rengjort färger och däck. Så jag fick lägga på lite mer skum för att det inte skulle torka in under tiden. Men nu är det dags att spola av i alla fall. Nu kommer vi få se första delen av den här totala makeovern av den här fantastiska bilen. Jag kör.
Nu är ju bilen avspårad, men det är lite av den här dammfilmen kvar. Det brukar ju bli så, det är som trafikfilm som du inte får bort utan att svampa. Och då gör vi det. Då kör vi Aurora. Såg ni? Väldigt, väldigt lite, några korkar. Och så ska vi skumma upp den här vinkeln. Aurora är vårt grannschampo. Så. Där. Sen så lyckades jag vända på gritgarden. Så. Och då kör vi bara. Där schamponerade kan ni ju dra raka drag. Alltså den här bilen kommer bli så sjukt fin. Titta här Robin, där det har torkat. Kolla att det är ganska mycket repar. När vi får bort det där, det kommer bli så snyggt. Det är inte bilen ren, som i det här fallet är den nog ren. Sagt, viktigt att ni inte drar raka drag, men annars är det typ så här. Om ni vill köra nerifrån och upp eller uppifrån och ner. Jag skulle köra uppifrån och ner eftersom att risken att det finns någonting grus, någonting skit kvar är ju större där nere. Att det finns asfalt där, det har fastnat någonting i eller sådär. Så då kör man uppifrån och ner helt enkelt. Ja, men utöver skummet så har vi har ju hållit på och laborerat och testat, och det här glidet som det här schampot har, det är väldigt, väldigt nice. Alltså. Det är otroligt nice. Och sen så löser det också smuts ganska bra. Vårat keramiska schampo Ferrox, det ger ju en otroligt fin avrinning och en otrolig glans. Men det har ju liksom inte samma smutslösande egenskaper. Jag vet inte om det syns här, om du filmar nära så ser jag att det är lite så här lite smuts kvar. Så det är det vi ska svamponera bort nu. Den kommer bli så väldigt fin. Och redan nu så känns det nästan lite kränkande. Men det är verkligen ett bra objekt. För er som inte orkar göra det vi ska göra sen, det vill säga polera den. Den är inte tvättad på 20 år. Den är så torr som en lack kan bli ungefär. Gör man så här. Och sen så tar man en svampar ut så här. Och sen spolar man av direkt. Ju blankare lacken är desto bättre avrinning får det. Men ni ser ju vilken effekt den ger i alla fall. Och det här håller länge. Så det är nice. Nu har vi alltså schamponerat bilen. Nu är den färdig att torka av. Och sen så nästa steg polering. Vi torkar den med en twisted drying towel. Vi kommer fortsätta för det här var så roligt. Men ni får vänta typ en vecka innan nästa episod kommer. Så att vi lämnar er här nu. Med lite eftershots efter vi har torkat den. Så ska ni få se hur repig och torr den är i lacken. Men jag är väldigt, den här bilen har ju sagt inte stått på ett museum de senaste 20 åren. Men den kommer bli fin. Det är bara att vänta och se. Det dystra med det här, det är att nu när vi torkar den och bilen är ren, då ser man in i bilen. Och där är ju kaos också. Så att vi har en ganska lång väg att gå innan vi är färdiga. Ja, men nu har vi alltså tvättat av den här pärlan. Och den är ju mycket bra skick. Lite patinerad, men det är en Jämtlandsbil. Den är nice. Jag kom just på det. Det här är jag sa att den var 30 år gammal, men den är 40 år gammal. Den är alltså 1 år nyare än mig den här. Så det är ungefär samma great condition kan man säga. Ja. Den här är enklare att få fräsch. Ja, det tror jag också. Det går inte att sminka upp mig på samma sätt. Men alltså, det här ska bli så jäkla kul. Jag är så sjukt pepp på att börja polera. I verkligheten så har jag redan börjat polera på ett litet hörn där borta. Det blir så bra. Det blir så jäkla bra. Vi har inte gjort en motortvätt, så jag tror vi gör det som nästa steg. Men sen är det polering. Så att ni får hålla ut. Men det här är kul. Det här kommer bli en förvandlingarnas förvandling. Det kommer vara den bästa barnfind eller så här overhaulen vi har gjort. Vi har gjort massor med bilar. Vi har 242, vi har Mercan, vi har ju skitmånga genom åren. Men den här tror jag kommer bli bäst av alla.
Och sen efter det så kommer vi ta in Amazon. Och den kanske också kommer att bli bäst. För den har också typ samma potential. Den har stått bredvid den här. Fast den har stått 10 år längre. Så det är kul. Och de här. Jag ska prata med blivande ägare. Men jag hoppas att jag får ta bort de här. För de här är riktigt ful. Säkert väldigt liksom rätt tidsmässigt. Men jag tycker inte om dem. Det är bara good vibes här nu. Allting är lite torrt. Så vi kommer behöva behandla liksom lister och fångar och allting. Det kommer vi köra trimcoat på. För att det går ju att lägga typ satin. Men det kommer inte hålla så jättelänge. Så vi måste göra liksom varaktigt och då blir det trimcoat. Men det kan vi ta i nästa episod. Nu dyker vi ner under motorhuven. Och ni får vänta tills nästa helg och titta på det.